Ja, bakgrunden började hösten 2010 när jag kom hem till Göteborg efter att ha varit på flera olika konferenser runt om i Sverige och även en i Köpenhamn som just hade det här formatet Unconference där alla deltagarna är välkomna att prata om det som de själva vill prata om och dela med sig sin kunskap och få välja själva om de vill hålla som en föreläsning eller diskussion. Det triggade igång mina tankar om att vi behöver ha någonting sånt i Göteborg. I alla fall på Sveriges västkust. Det är väldigt tyst om Sveriges västkust överhuvudtaget när man pratar innovationer och entreprenörskap, idéer och kompetens. För traditionellt så är det här en, alltså säger Göteborg en industristad. Vi har ju haft varven och sjöfarten. Vi har bilindustrin med Volvo och Saab. Och vi har SKF till exempel. Det är stora, tunga industrier. Det är traditionellt maskiner, fabriksjobb. Nu ser ju inte verkligheten ut så längre. Det är mycket nytt som jag märkte hände. Och jag är ofta för tidig med olika idéer. Det har varit i många år. Men det jag kände så här att jag träffar andra som också är lite före sin tid i sina tankar om vad som är möjligt att göra. Men jag träffade dem inte så ofta i Göteborg. Jag tänkte det måste finnas här också. Och då hade vi börjat sedan ett år, att, då 2009, att träffas en gång i månaden och diskutera sociala medier, Social Media Club i Göteborg. Och då var vi kanske 20-30 personer. Så jag tänkte det finns ju några stycken här i alla fall. Men det finns säkert fler och det finns väldigt många som är kompetenta, det vet jag. Så då twittrade jag ut det här efter att ha bollat lite idéer. Mm. Och vad är det för människor som är här i år? I år är det mera spritt med kompetenser än tidigare. Så varje år har vi verkligen, det är ju fjärde gången vi gör webcast. Och varje år har vi verkligen riktat oss till så bred grupp som möjligt. Eftersom att vi har valt övergripande tema kommunikation på internet för utvecklare och användare. Sen kan det vara samma personer också. Men just de här två rollerna tänker jag är viktiga. För att då får vi med både den tekniska kompetensen och de som faktiskt bygger produkterna vi använder. Oavsett om det är mjuk eller hårdvara. Och vi har användarna som kan använda det både i sitt privatliv och i yrkeslivet för att nå ut digitalt. Och tänker jag att hur ska vi kunna göra världen bättre och näringslivet bättre? Jo, då tror jag att vi måste träffas och diskutera. Det är inte så många från kultursektorn här, vad jag har sett i listan. Men vad kan det bero på? Jag vet inte. Vi marknadsför oss även till... vi är egentligen så marknadsför oss så brett som möjligt. Och vi är ofta intervjuade i stora tidningar som många läser. Och vi pratar om det i radio, webcast och vi... Ja, jag vet faktiskt inte. Det brukar vara några med från kultursektorn varje år. Och några från skolan varje år och några från kyrkan varje år. Så att det är väl helt enkelt att man får göra dringar på vattnet och kanske be de som är här att sprida vidare i sina grupper. För det är ju verkligen inte experter på teknik eller webbs som det är tänkt bara ska känna sig välkomna här, utan alla ska känna sig välkomna. Det här konceptet Unconference, får man sno med sig det? Ja, det är ett öppet koncept. Det startade på 70-talet i USA, vad jag har hört, i kvinnorörelsen. Så att det är ett frigörande sätt att arbeta, just demokratiserande, så att allas röster kan höras. Och första året vi hade webcast, det var 2011, så var det en kille som heter Joakim Lidström, Bobakin på Twitter, som sa: men det här, det är ju ingen vanlig konferens, det är ju som ett knytkalas, för alla tar med sig sin kunskap. Liksom som att man tar med sig maten till knytkalaset. Det är ju en knytkonferens. Och direkt så sa vi, det här är ju lysande. Så vi började använda ordet knytkonferens och så köpte domänen knytkonferens.se och efter ett år så togs detta in i Svenska Akademins ordlista över ett nyord. Så nu finns ett svenskt ord som faktiskt betyder att vi samlar vår kunskap och det är ju fritt för alla att använda. Och vi skriver också om det på hemsidan, så det är bara att göra det i sin egen bransch. Okej. Okay. Mm-hmm.